Vi här i Sönnesöppet beslöt oss för att göra en egen video. Och den gjorde vi med Robinson. I see her so clearly, but my mind don't believe that it's true. She's almost an angel, and there's nothing that I can do when I'm trying so badly to reach her. She is something like dust in the wind. Who but I can believe what I'm feeling? She is true. It's a true vision, I can feel it. It's a true vision, ain't no lie. It's a true vision, I can feel it in my Det här stycket heter True Vision. Det här stycket som här slutar med en mycket varm kram. Och killen som här sjöng heter Robinson. Ett av de nyare namnen på vår inhemska popmarknad. Det kan man väl säga, eller var Robinson? Ja, faktiskt. Jag gjorde min första skiva som 13 år. Det är ändå 5 år sedan jag är 18 nu. Så jag sa lite fel egentligen, jag sa att du är ett nytt namn. Alltså, du är ett gammalt namn på den inhemska pop- och rockmarknaden. Du var 13 år när du började, sa du. Vad gjorde du då? Jag gjorde en single som hette Halasten pojka. Och det där, vi försökte till vad hette det? Syksun sävel med den. Men det lyckades sen inte. Och det där. Men började ditt musicerande så här direkt med att börja göra skivor? Nej, alltså jag började som 6-åring och spela piano och det där sjunga först som 9-åring. Och så gjorde min första skiva som 13. Så du har hållit på ganska länge egentligen. Du började som 6-åring, så du har tagit en massa lektioner och är mycket inkommen i all musikalisk teori och allt sånt här. Jag kan inte läsa noter. Och det harmar mig så, du vet inte. Jaså. Så att när du var 6 år så började du så att säga plinka? Ja, så att säga.
Men du har klarat dig rätt bra i alla fall. Ja, inte liksom... Jag har aldrig behövt nota på det sättet, men det där... I framtiden behöver man nog dem. Så vad har du tänkt göra? Så jag tänkte börja nu läsa noter riktigt ordentligt på teori och gå på sånglektioner och sånt här. Du tror att det är nyckeln till framgång? Ja. Eller ska vi säga det är en av nycklarna till framgång? Ja, så att säga. Mm. Vilka andra olika faktorer inverkar på att man ska bli en framgångsrik musikant? Ja, man ska tro på sig själv och liksom kämpa hårt. I dagens läge marknadsförs ju artister på ett helt annat sätt än vad fallet var tidigare. Jag tänker till exempel på video som vi till exempel här såg dig just i. Vad anser du om video? Jag tycker liksom att de är dåliga på det sättet att om du har en dålig bit och gör en bra video så säljer den mycket bättre för den där videons skull och inte för den där bitens skull. Och liksom jag tycker inte att det är rätt. Det tycker jag lite som man, jag. Ja, liksom att man borde lyssna på biten helt utan några visuella hjälpmedel och liksom höra biten som den är. Du talar förståndigt. Musik är det viktiga i alla fall. Ja, det är det faktiskt. Den musik som du själv framför, vilka influenser har den? Har du någon favorit där som du kanske... Ja. No, jag har ju sådana progressiva idoler som Kansas, Genesis och Pekka Pohjola, men de kanske inte så mycket på den här skivan liksom har influerat. Beach Boys är nu ganska det där influerande ännu också, fast det har minskat. Ja, du var en stor Beach Boys-fantast ja, i tiderna. Egentligen, när jag tänker efter, så din musik ligger inte egentligen så helt avskilt från Beach Boys idag. Om vi tänker på surfmusiken någon på 60-talet, så det var ju en motsvarighet till den ståltrådsmusik som man odlar i Europa. Ja. Men du har tydliga influenser ännu av västkustrock i din musik. Ja, liksom melodisk musik med liksom harmonistämmor. Mm. Det är liksom min trademark. Okej, men du spelar också piano och sjunger så här helt, ska vi säga, akustiskt nästan. Ja. När jag träffade dig här för en tid sedan, så ja, när vi började tala om det här programmet, så framgick det att du har endast engelska låtar på din repertoar. Mm. Och då beslöt vi tillsammans att vi bör göra någonting åt saken. Kan du berätta vad det var som hände? No, du frågade mig att kan du göra en svensk bit i söndagsöppet? Så det där sa jag att ja, att jag ska försöka. Och det där vi gjorde en bit, jag gjorde en melodi och min hovlyriker Johan Schmidt gjorde texten till den här biten som jag nu ska spela. Okej, sparka igång. Okej. Så mycket i livet att finna, det säger jag mig varje dag. Livet är att rusa, livet är att hinna, att älska och känna sig svag. Jag säger att jag som människa är stark, säger att jag vet vad jag vill. Men säg varför har jag omkring, jag vet ej var. Tiden är kort, jag vill leva ett liv till. Ah, jag säger dig, vänd dig om, se på mig, lev för dem. Se dig omkring och se din son, du skapar ting, lev som. Att tvivla, att inte förstå, att förlora och allting få. Och livet är att vela men inte förmå, att undra vart tiden går. Jag vill lugnt gå till mötes mina öden och se vad ingen annan ser. Och fastän jag vet att allt har slut, möts av döden.
tror, jag säger dig. Vänd dig om, se på mig, leta dem. Se dig omkring och se din sol. Lev som du tror, jag.